hunnit komma hit. Så att vi var tvungna att dröja ut det här lite grann. Men i alla fall, välkomna till det amerikanska kulturhusets andra kulturafton här i Allunda Folkets hus. Evenemangets syfte att bidra till utbyte mellan olika kulturer samt att ge tredje världens i Sverige okända konst den betydelse den förtjänar och inte minst att göra den tillgänglig för allmänheten. Kvällens program kommer att innehålla ett mycket varierat spektrum av konstnärligt utbud, dansteater, pianosolo, jazzmusik, folksånger, trubadur, karaktärsdans och poesi. I en blandning som talar om den stora bredden som olika kulturyttringar har att bjuda på. Kvällens första gäster är teaterpopulär latinamerikan, den latinamerikanska folkteatern, som sedan 1977 har arbetat med teater på spanska i Sverige, mestadels med chilenska och argentinska professionella skådespelare, men även från andra nationaliteter. Teater Populär Latinoamericano anordnar numera också kurser för ungdomar som vill lära sig teater. Tillsammans med inbjudna kulturarbetare och den peruanska koreografen Juan Techera har Folkteaterns ensemble skapat en föreställning som är tänkt att spelas på offentliga platser, torg, teatrar. Människans ansikten, som teatern heter, innehåller musik, mimik, sång och dans. Medverkande är Juan Techera, Roberto Camposo, Luciano Leiva, Minerva Bolme, Osvaldo Di Giorgio, Bernardo Llorens, Jorge Lorenzo, Natalia Rolandi, Víctor Eduardo Sánchez, Raquel Cerón och Adelaida Arias. Då lämnar jag över till den latinamerikanska folkteatern. Lejos de las cenizas de Colombia, escuchando estos ruidos recién llegados, viendo estas caras nuevas, como si de pronto los mil límites de la locura me trasladaran a un planeta ignorado. Estoy lleno de voces y de colores que juraron acompañarme hasta la muerte, como amantes resignadas al breve paso de mi eternidad. Sé que habrá recuerdos que querrán abandonarme solo cuando mi cuerpo hinche un hormiguero sobre la tierra. Sé que hay lágrimas largamente preparadas para mi ausencia. Sé que mi nombre resonará en oídos queridos con la perfección de una imagen. Y también sé que a veces dejará de ser un nombre y será solo un par de palabras sin sentido. Estoy lleno de voces y de colores, unas veces recogidos en el sonambulismo de la mano, otros inventados tras mi propia soledad. Con ellos integrarán un cortejo final de despedidas. Se cambiarán en lágrimas y palabras piadosas. Pero hoy, en medio de lo que todavía no he podido amar, evoco a los marinos encerrados en las paredes altas de la tormenta, a los soldados caídos sobre hierbas lejanas, a los peregrinos que duermen bajo la sombra de árboles iluminados, a los niños que yacen contemplando el yeso de los hospitales, y a los desesperados que entregan su último gesto frente al paisaje final e instantánea de la demencia.
sentirti, papà. Yamba, Yamba, Yamba,
Thank you.